på sak här och rakt på sak. Rätt på sak, whatever. Det spelar ingen roll. Så länge inte hånar mig. Jag känner en del på Google Plus här som inte mår så bra. En del har jag bra kontakt med och en del har jag mindre bra kontakt med. Och jag hjälper gärna till så gott jag kan. Det är alltid svårt. Det handlar nästan alltid om pengar och det är tid och... Ja, det är skitjobbigt är det. Just nu är jag inne i en fas där det både handlar om pengar och tid. Och ork. När orken försvinner, fy fan, alltså det är fruktansvärt. När man inte orkar att ta tag i saker. När man tappar kontrollen och inte vet var man ska börja. Där man hellre lämnar allt istället för att ta i det. Om man har dålig kontroll på sin vardag och vill försöka förbättra den och ha familj. Det man kan göra är att bryta sina egna vanor. Sitter du liksom och spelar dataspel. Nu sover barnen och nu har frugan gått satt i soffan. Nu går jag och spelar CS eller whatever du spelar liksom. Dragon Bagel. Så skit i det. Ja, stäng av dig en vecka liksom. Har du då någon spelkompis som ringer och frågar dig. Men du ska ju spela lite. Det är coolt. Men gör inte det. Testa och skippa det. Och kan då inte din kompis förstå det. Då är ju inte din kompis. Då är det liksom, då är det bara lägga ner. Det är precis mitt förhållande. Att ger man inte varandra utrymme så måste man börja någonstans och reparera det. För det är jätteviktigt med utrymme. Det jag menar med att bryta vanor. När du går och handlar till exempel. Och du bara, jag ska ha Gevalia, mellanbrygg. Idag köper jag Zoegas mörkrostad. Och nästa gång så tänker jag köpa Garants billiga kaffe från Hemköp eller någonting. Bryt små vanor. Det är en jättebra stimulans att göra. Om man ska till dagis till exempel, så här, ta barnen till dagis, så brukar jag ta olika vägar för att det skapar nya möjligheter i hjärnan. Man stimulerar, alltså det är sån extremt tristress att liksom bara göra samma saker. Förändra det som går. Se till liksom att man bryter barnen, liksom tvätta på kvällarna eller upp 5, kör en maskintvätt. Jag måste ha sömn. Gå upp 5, kör en maskintvätt. Liksom. Bryt i någon. Jag måste ju sova. Måste. Man skapar ju sina egna måste. Man gör det. Vet du att papperna ska vara på Försäkringskassan den 20, då gör du det helt enkelt. Det är inget konstigt. Och börjar de bugga så... Rita inte upp dig på det. Gör bara som man blir tillsagd. Annars skapar det bara problem för dig. Om du springer ut och är förbannad på någonting du inte kan påverka. Så skit i det. Bryt vanor. Sen är det här med egen tid. Hur man gör med den. Om man har knepigt ditt förhållande hemma. Så får man ta egen tiden. Där... den inte stör förhållandet. För om man har ett dåligt förhållande och plötsligt bestämmer sig för att nu går jag och käkar middag här med några kompisar. Då kan det oftast skapa en irritation, en aggression i förhållandet. Och då den här roliga egentiden med middagen, den försvann då ju. Eftersom när du kommer hem sen så är det någon som är sur. Det kan ju pågå i 2 dagar. Så frågan är, var den här timmeslunchen värd det? Så ta egen tiden
när den liksom, när den är liksom för dig själv, där du blir, alltså en egen tid, där du smyger med tiden, du ska smyga med egen tiden, det kan man säga, men det här smyget är för dig. Ta lite kaffepaus här. Som till exempel, när jag inte mådde så jäkla bra så var jag extremt tidsstressad, något fruktansvärt. Och då hade jag en låt, jag kommer inte ihåg vilken det var nu, men det spelar ingen roll. Och var jag då 4:05 på dagis, så klivde inte jag över bilen. Jag satt på den här låten, den var inte 5 minuter, den var 3:30 eller 3:40 eller någonting. Skruvade upp till lugn volym och bara blundade och njöt av att jag kan lyssna klart på den här låten. Oftast när man är stressad, det är för att man känner att man inte hinner klart. Och kan du då skapa en 5 minuters paus där du hinner klart, du hinner lyssna på hela låten, det är faktiskt det är berikande, det är, man känner sig nöjd liksom, att jag lyssnar på en hel låt här nu i lugn och ro. Och det gör ingenting att du kommer 4:01 eller 4:05. Det finns liksom inte dagisvärlden som är så stränga. Och är de det, så då passar ju inte det dina behov. Det ska finnas lite flex. Det är bara så. Det går inte riktigt med det samhället vi bor. Det tycker jag. Så egen tid får man skapa. Jag skapar också egen tid genom att varje onsdag så hade jag lite tid över, eller lite tid, jag hade väl en 20 minuter på onsdagarna ett tag. Då stannade jag och köpte en takeaway stor jävla latte, körde in på parkering och lyssnade på 3 låtar. Och jag visste att nu ska jag bara blunda och dricka mitt kaffe och lyssna på de här 3 låtarna. Och jag behövde inte tänka på tid, för jag visste att de här 3 låtarna är inte 20 minuter, utan de har blivit väldigt speciella för mig. De fyllde mig med energi, helt enkelt. Och man hinner trappa ner innan resterande av dagen ska komma igång. På hemmafronten gäller det att tänka över lite det här med att bryta banan som jag pratade om innan. Många säger ju att titta på TV är avslappnande. Och jag har hört massor säger det. Och jag tycker att det är skitsnack. För mig är det, och jag tror att flera skulle kanske till och med tycka det. Om man känner sig stressad. Jag säger inte alla. Alla kan tycka om TV. Jag tycker om att titta på film. Men jag tittar liksom inte ens. Jag gör inte det. Den är inte på. Den är liksom, barnen tittar inte på TV heller. Och jag tänkte bara, men det är väl 10 veckor sedan nu. Bara, nej för fan, det är ju 7 månader, 6-7 månader. Jag har inte tittat på TV. Jag kan inte reklamerna och allt sånt där. Jag tappar tråden här, känner jag. Skitsamma. Jag vill bara att ni ska må bra och jag vill inte att man ska... Jag kan skriva massa inlägg och svar på skit. Ja, då är det här med när man har det stökigt hemma, så brukar jag oftast börja med en bänk som fylls med papper, leksaker, stenar, vindruvs, lådor, papper, ännu mer papper, vattenkokare, en skål som oftast fylls med pennor, suddgum, gem, skruvar. Ja, men de här skruvarna kommer från den här lådan. Jag lägger dem i den här skålen. Och till slut så har man då allt ligger överallt. Det blir så jobbigt att prata, känner man. Man får det extremt stökigt hemma. Och när man får det extremt stökigt är det jävligt svårt att rengöra hemma också. Och jag började med en sak för
6 månader sedan var det nog. Ja, 6 månader sedan. Ja, 6 månader sedan. Så var jag på en svenska lektion och så skulle jag skriva om ett ämne. Och det var ganska brett ämne. Men jag skulle bara prata om det en kvart. Men det blev betydligt längre. Sen började jag applicera den här idén som jag hade. Och det som hände, eller det som det började med, det var att jag fick en mindmap hur man ska dra ner på stressen. Och det var massor med prylar. Så bara, stäng av telefonen för en timme och allt sånt här. Och så fanns det en grej där. Och det var att man skulle använda sig av en timer. Det här är min bästa vän. Jag har gått igenom 3 stycken nu. De är inte så jäkla hållbara, så nu funderar jag på att köpa en med bättre kvalitet. Speciellt när man använder så mycket som jag gör. Timer är... Ja, det är så jäkla bra. Det är min bästa vän för att må bra. Och den belönar mig också. Något fruktansvärt. Jättemycket. Det som händer... När jag använde en timer, det här skolarbetet förresten som jag gjorde, det handlade just om tid. Och då blev det liksom det här med mindmap-grejen, ta hand om någon, man skulle sortera papper 10 minuter om dagen. Till slut så har vi ingen papper kvar. Och det är sant. Så jag började utveckla den idén i huvudet, bara men 10 minuter, det är för kort. Det är ingen bra tid. Och då funderar lite och läste lite om stresssyndromer och står man och väntar så tar det ungefär 7 sekunder för kroppen att komma igång med stress. Alltså den utsöndrar någonting, jag vet inte vad det är. Det är därför jag i alla fall hissar det på jävligt fort på höga hus. Människor vill inte vänta och det kan skapa en irritation och aggression och det ena eller andra. Och har man då en inre aggression så kan ju den plötsligt bara explodera på någonting annat. Så jag bara tänker lite på tid. Och så kommer man tänka på, när blir jag irriterad? När kapar jag någonting? Jo, 15 minuter. Står jag och väntar på en kompis, så har det gått 5 minuter. Om personen är 5 minuter sen, 10 minuter sen, ja, du är lite sen. Eller bara, nej men jag var tvungen att bara hämta det. Okej. 15 minuter. Då går jag. Om inte personen har tagit sig. Det kan du fan räkna med. Så jag väntar på någon av er. Väntar en kvart. Då går jag. Och så är det. Så jag började använda mig av en timer i alla fall. Och jag började experiment här hemma. Vad tar det här nu? En kvart. Och det var fan inte mycket som tog en kvart. Att göra hemma. Disken tar inte en kvart. Ja, jag är ju diskmaskin. Men alltså att rensa av bänken och bara få bort det som står där. Den här bänken på andra sidan diskbänken är väldigt stökig. Men den tar inte en kvart att göra. Och ska man plocka undan på golvet, det tar inte en kvart att göra. Inte i slutändan i alla fall. För att man upptäcker efter ett tag när man gör de här kvartarna. Man städar en kvart bara. Målet är inte att bli klar. Det är inte det som är målet. Målet är att vara effektiv i en kvart. Och det som händer när man städar, det är att man måste hela tiden tänka, jag ska bara göra det här och var sak på sin plats. Det är de var effektiv på en sak taget. Jag gjorde ett experiment när jag började med det här. Jag skulle se hur lång tid det tog grejer att göra och så. Så jag ställde upp en filmkamera. Filmade mig när jag tog disken. Det tog 12 minuter att göra.
ta disken. Jag blev väldigt förvånad, för jag trodde inte att det skulle gå så fort. Men det tog bara 12 minuter. Jag tänkte, wow, coolt. Ja, tre minuter över. Och de här tre minuterna, de skulle ta för dig själv. Men sen tittade jag på filmen efteråt. Och vad hände där? Jo, jag fick börja backa filmen hela tiden. Så började klocka vad jag gjorde som inte var effektivt. Jag tömde soporna. Det behövdes inte göra, för det fanns ingen mer sopa att slänga. Det kunde jag gjort efter jag var klar med bänken. Jag började ta soporna. Jag kollade mobilen. Och jag hängde upp några jackor. För när jag ändå gick ut med soporna i hallen, så låg det lite jackor på golvet som barnen har kastat där. Då hängde jag upp och då tog jag lite strumpor, slängde det i tvättkorgen. Och när jag räknat bort den tiden, då var jag nere på 8 minuter. Så det tog 8 minuter att ta den diskhög i hand då. Jag tänkte på 8 minuter. Det är liksom, ja, jag tror det var 8 minuter. Det var, i alla fall i slutändan så räknade jag på det här om att vara oeffektiv. Då blev det liksom, om man har 16 vakna timmar, eller ja, 16 vakna timmar, om man ska ha 8 timmar sömn, så blev det i slutändan 4,5 timmar oeffektivt. 4,5 timme. Bara för att man går och gör små saker på annat sätt. Liksom. Ja, men när du ändå på väg dit så kan du ta med den här. Men alltså, hemmet är ingen big deal. Det är liksom inte, jag visste om det är en arbetsplats. Och det är säkerhetsfrågor och grejer liksom. Då kan jag förstå det. Men är det hemma? Sluta vara så jävla skitnoga. Ta den här kvarten. Sätt upp den, en timer. Jag brukar göra fyra kvartar i rad. Första kvarten vrider jag upp. Så vrider jag upp den bara en kvart. Och när jag är färdig. Jag brukar oftast börja klockan typ ett helslag eller halvslag. Då gör jag så. Starta timern. Ta disken. Och när jag är klar med disken. Vrid upp timern igen. Börja på nästa. Och vrid upp timern igen. Och när du är färdig med sista. Då kollar du hur mycket tid du är över. Har du 25 minuter över? Ta den för dig själv. Kommer någon och gnäller så kommer du bara säga. Du, jag har städat golvet. Jag har tagit disken. Jag har tagit bänken. Och jag har sorterat papper. Kan inte jag bara få sitta där en stund eller? Då har man ett argument till att börja någonstans. Och som sagt, har man väldigt mycket grejer hemma. Så ta en sak i taget. Och det som också är med den här kvarten. När man inte vet vad man ska. Alltså vad man ska börja. Och man bara, ja men jag tar bara något då. Och så börjar man. Ja, vi säger att jag har en kartong som står någonstans. Och så börjar man med den. Och så bara, okej, vad ska jag göra med den här kartongen? Och vad har sak på sin plats? Och då upptäcker man, ja men det här är inte det viktigaste. Jag måste ju ta den där först. Och då, det är då den här prioriteringen kommer in. Vad ska jag ta först? Den som man har tappat. Den som man har tappat begreppet om. Då ser man liksom. Nej, men jag måste fan ta den här byrån här. Innan den trillar isär. Jag har ingen byrå. Men som ett exempel. Men jag måste fixa benet på den. Jag måste laga den dörren. Jag måste fixa det där låset. Och plötsligt så får du en prioritering. Och den sätter sig i huvudet sen. För varje gång man startar den där jäkla timern och ska börja göra någonting. Så bara, men jag måste göra det här först. Och ta bort det som stressar dig. Gå inte liksom och sätta dig och kolla på tv. För det som stressar dig, det kommer vara kvar där imorgon. När du vaknar och ser det. Då går man ner i skygglappar och ser bara kaffebrygga. Där är du, okej. Okay. Nycklarna. Hej älskling, jag går nu. Och sen när man är trött, då försvinner man i skygglapparna och alla den här stressen bara sugs in i hjärnan. Ja, så är det fan. Just nu så är jag
var jättestressad. Jag är fruktansvärt stressad. Och det kanske inte syns, men jag har en minimalistisk deadline som måste vara snart klar. Liksom. Men gör jag grejerna i rätt följd så hinner jag. Men jag tog mig tid att berätta det som jag ville berätta nu. Det finns mer tips som man kan göra, men jag tycker 20 minuter räcker. Se. Men det, gör det. Testa timer. Målet är inte att bli klar. Målet är att vara effektiv under den stunden. För när man gör någonting i en kvart så brukar det oftast bli den här effekten att jag är nästan klar och fortsätter. Och det är jävligt skönt.